Det händer mycket under den här nyhetsmorgonen. Det gör det definitivt. Under hela natten så har EUs ledare manglat rejält för att komma överens i den minst sagt infekterade migrationsfrågan. Och för bara någon timme sedan så kom besked att man har enats. Frågan är om det räcker för att lösa krisen. God morgon, Lisa Grenfors. Först och främst, Vad har man kommit överens om? nu då? Ja, Det man har kommit överens om efter mer än 13 timmar möte, faktiskt, det är att eh, europeiska länder ska kunna inrätta asylcenter, slutna asylcenter som det sägs. Och det har inte framkommit riktigt vad det här slutna betyder. Eh, och det är frivilligt för EU-länderna att inrätta de här lägren. Och tanken är då, eh, framgår av dokumenten, att eh, personer som plockats upp på Medelhavet ska kunna föras till dessa center och där ska man då kunna utreda vem har asylskäl, vem är, så att är ekonomisk flykting och ska åka tillbaka till sitt hemland. Vem som då ska ta emot ifrån dessa asylcenter de som då bedöms ha möjligheter eller rätt att stanna inom EU. Det är också oklart ifrån dokumenten och det bygger också på frivillighet. Sen ska man utreda frågan om att bygga center i Nordafrika. Menar, ett av problemen har väl varit nu att, att det blir för stor börda på vissa länder. Hur kommer den här frivilligheten då att landa? Ja, Det är ju det som är den stora frågan. Därför att Det här är ju ett misslyckande för de länder som har velat ha en jämn fördelning. Och Det har ju varit uppenbart redan före mötet. Det är ingen överraskning att man inte landar i det som ju bland andra Stefan Löfven och förbundskansler Angela Merkel i Tyskland har velat ha nämligen att länderna solidariskt säger vi tar x antal flyktingar. Därför att du har ju då länderna i den så kallade visegradgruppen där Polen, Ungern, Tjeckien och Slovakien ingår som inte vill ta emot några alls. Och de tycks ha fått igenom det nu då att det blir frivilligt här. Men... Den nya italienska regeringen har ju spelat en viktig roll här. De har slutat att släppa in fartyg i praktiken till Italien. De hotade igår kväll med ett veto mot alla frågor på det här toppmötet om man inte fick igenom sina tankar kring migrationen. Italien spelar en viktig roll? Ja, det var en stor dramatik där. igår kväll. Det såg ju ut som att mötet var på väg att kollapsa. Och eh, Nu har uppenbarligen Italien fått igenom så pass mycket att man har kunnat ställa sig eh, bakom den här eh, kompromissen. Eh, men eh, det är ju fortfarande en öppen fråga hur det ska bli med migrationen i Europa. För att Det här EU-toppmötet gav ju inte svar på de riktigt eh, stora frågorna. Bland att knäck, knäckfrågan om Dublinförordningen, alltså första asylland. det vill säga att du då är som asylsökande tvungen att söka i det första landet du kommer till. Mm. Och Den frågan är fortfarande inte löst. Men man har ju ändå som sagt gått ut nu och sagt att man har en enad front. Och så. Kan man säga att den här överenskommelsen är extra viktig för Angela Merkel? Ja, det är den verkligen. Och hon sa ju då eh, lite trött i sin kommentar efter mötet när hon gick ut att det var ett gott tecken på att, att länderna kunde enas. Jag skulle säga åtminstone kunde enas. Mm. Därför att hon har ju en regeringskris eh, som hägrar i Tyskland. Hennes systerparti, Kristdemokraternas systerparti, CSU och dess företrädare inrikesminister Sehofer har ju hotat hela regeringen om man inte får till en europeisk lösning som passar vissa kriterier. som han har ställt upp Och Det är en öppen fråga fortfarande om nattens överenskommelse stämmer överens med det som han tycker ska gälla för Tyskland. Man har ju satt en deadline till helgen. där så Det blir intressant att följa. detta då förstås. Tack så mycket Lisa.